Multi-Phantom Creations. Felix recenserar. Hej och välkommen till Felix recenserar. Och idag ska vi kolla på den underbart dåliga filmen Kärdil. Fan vad ni har tjatat om den här jävla filmen. Och jag såg den. Tack. Tack så jävla mycket. Alltså, ni ber mig se en jävla hästfilm. Alltså, och som ni ser så har det gjort mig helt jävla galen. Av någon anledning så gillar tjejer detta mytomspunna djur kallat häst. Jag vet inte vad det beror på. De är äckliga, luktar skit och är framförallt livsfarliga. Alltså varje gång en tjej säger, oh jag ska gå till stallet idag, så är det som om något skit dör inuti mig. Alltså vad får dig till att vilja gå till ett ställe med mer bajs per kvadratmeter än en bajamaja på Woodstock? Och dessutom klappa en jävla best på manen och sen sätta sig på monsterdjurets rygg. Fy fan! Och ni rekommenderar en jävla film om hästar till mig. Jag såg den och det var som att bli överkörd av en jävla ångvält och sen få en massa tvättmedel ikört i käften samtidigt som någon såg av mina ben och sjunger manboy av Erik Sade. Och det är inte trevligt, tro mig. Jag har fått genomleda många avsnitt av Stallkompisar förut eftersom det var min systers absoluta favoritprogram ett tag. Hon kollade alltid på det. Kärdil för Stallkompisar liknar Citizen Kane. Alltså även inom hästgenren så är Kärdil dålig. Jävligt dålig. Så dålig att inte ens regissören vill ha med skiten att göra. Hon har till och med skrivit en recension på IMDb där hon sågar sin egna film. Och hon har fan skrivit manus till tv-serien Nya Tider. Man kanske skulle kunna tycka att det här är lägsta punkten i hennes karriär. Men nej, Kärdil är värre. Så varför vänta längre? Låt oss rida ut på ett fantastiskt äventyr i den vackra och mycket fina filmen Kärdil. Det första som smeker våra ögon är 3 minuter med bilder på hästar till känslosam musik. Vid det här laget skriker alla hästtjejer av upphetsning. Åh, titta på den hästen! Åh, den är så hästig och söt! Åh, titta på den hästen! Den har en svans! Åh, det här är typ som om jag skulle filma min katt och lägga på pampig pianomusik i bakgrunden och tvinga er att titta på det i en halvtimme. Efter det helt onödigt långa introt klipper vi extremt abrupt till vår huvudperson, Sanna, som här spelas av Rebecca Liljeberg, som spelade Agnes i fucking Åmål. Och hon har en voice-over-monolog. Killen som jag är kär i tycker bara att jag luktar häst. Sluta hänga i byggnader som är fulla med hästbajs då. Och min ridlärare verkar bestämt sig för att hata mig. Livet i stallet var hårt. Susanne Reuter piskar mig varje dag. Jag försökte hoppa över hinder, men det var bara som ett svart hål inom mig. Ett svart hål som tär på min själ, som äter upp mig inifrån. Ja, så fattar du galopp nu? Jag tror inte hon fattade galoppen. Så inte nog med att Sanna luktar illa, hon är tydligen värdelös också. Efter att vi fått reda på att huvudpersonen i en hästfilm inte kan rida, så klipper vi till dramatiska syntar som inte har en aning om vad de betyder förrän Sanna börjar göra ännu en voiceover. Det hela började med att det kom 3 hästar med ett plan. Hästarna var en gåva till svenska armén från Pakistan. Vad exakt gjorde den svenska regeringen som fick Pakistan till att vilja skicka 3 hästar som tack? Seriöst. Hästarna sätts i karantän, inte särskilt långt ifrån där Sanna bor. Och vi klipper sen till en av de sämst klippta scener jag har sett. Där alla dessutom är dubbade. De klipper från folk innan de hunnit säga saker färdigt och har typ 400 klipp i minuten. Det är ingen fel på den där gröten, ät nu. Så nu ätit lite och det var äckligt. Mats kan få min mat. Här, varsågod. Vad gör du? Lugna ner lite, grabbar. Den här scenen går i princip ut på att Sanna frågar om hon kan få en häst, men får inte för att hon är för dålig på matte. Sen börjar hon och hennes bror slåss och hälla juice i varandras mat. Här kan du få lite mera krydda. Men gör du? Quality entertainment! Men den dubbade pappan får nog. Nu slutar du. Efter att pappan tvingat upp dem på sina rum och gett dem varsitt förtjänt piskrapp, klipper vi till när Sanna försöker trixa på sin BMX samtidigt som hon skolkar från skolan. Bredacious! Hon reser sig upp efter att ha upptäckt ännu en sak hon är värdelös på. Dessutom har det helt plötsligt dykt upp en boom i vägen. Vad var den innan? Och så bytte de inspelningsplats mellan de här 2 klippen.
Hon går vidare och kommer fram till ett avspärrat område och går in! Vad står det här? Aj, det måste vara Sanna för att gå in. Det måste vara det den här gubben med hand betyder. Hade varit en gubbe utan hand, det hade varit bara synd om han ju. Sanna har troligen IG i både svenska och matte, eftersom hon uppenbarligen inte kan läsa skyltarna. Alltså det var lite logiskt om hon hade beskrivit henne som en trotsig tonåring som bryter alla reglerna och inte har smör på mackorna. Men vi vet ingenting om henne. Hon går in i byggnaden och upptäcker att det är ett stall. Hon går fram till ett av båsen och tro det eller ej, hon läser vad det står på skylten framför. Så när det gäller hästar kan hon tydligen läsa. Det är som den där snubben i Robogeisha som bara kan prata när det gäller ett visst ämne. Hon står och myser med hästen och blir tagen på bar gärning. Kan du inte läsa, lilla stackare? Nej, alltså inte just den skylten. Det står tillträde förbjudet. Herregud, det är så farligt. De här hästarna kan ha sjukdomar. Släpp mig, din jävla idiot! Oj, vad badass! Alltså, den här personen ska vi alltså bry oss om och heja på gentemot militärerna som har ganska mycket mer vett i skallen. Yeah! Sanna kom tydligen ändå i tid till matteprovet som hon hade. Men såklart har hon problem. Hon har dock skrivit svaret på en fråga på benet, så ett rätt får hon ju i alla fall. Glöm allt jag sagt om att hon är helt värdelös och dum i huvudet. Hon är ju ett geni ju! Hon gör ännu en supergenialisk sak. Hon skriver en dålig ursäkt längst ner på pappret, så att hennes misslyckande ska få någon sorts förklaring. Varför skulle vi bry oss om den här karaktären igen? Förresten, vilken klass går hon i egentligen? Hon ser ut att vara typ 13, medan ett par andra i klassen ser ut som typ 18. Sen klipper vi till korridoren, där tjejerna såklart snackar om killar. Alltså, finns det en sån jävla snygg kille i 9D? Jag heter Timberlake, eller? Han kollar på mig hela tiden. Så det där behöver inte vara en bra grej. Han kanske bara kollar på dig för att han fascineras av hur grotesk du är. Man vet aldrig. I alla fall. Hon har varit otrogen med en snubbe som heter Martin. Var inte Martin, du tyckte det var lite säfarna. Jag trodde Sanna bara gillade hästar. Det måste vara en häst som heter Martin. Det kan ju inte vara en människa. Stinker verkligen hästar? Du Martin, vet du vad äktenskapsbrytare betyder? Va? Sämsta jävla comebacken någonsin. Förresten, någon har skrivit "Dö åt alla skajtare" på väggen bakom. Okej. Okay. Efter det tar hon sig in på militärbasen igen! Hur kan hon komma in där så jävla enkelt om och om igen? Har de inga vakter alls eller? Hur ska de här idioterna kunna försvara landet när de inte ens kan stoppa en 14-årig flicka från att bryta sig in i deras hemliga hästbas? Hon smyger inte direkt heller in, hon bara klampar in och pratar högt med hästen. Men ingen märker någonting! Och när han blir upptäckt så flyr han exakt likadant som förra gången och kommer iväg. Så den här scenen var helt meningslös och ledde ingen vart. Sen klipper vi till när Sanna ut och orienterar och hon upptäcker ett ödehus ute i skogen av en ren slump. Hej! En random stuga! Vi bryter oss in! Vad är det förresten för idiot som slängt på glans och smudge-effekter på alla bilder där stugan är med? Det blir bara äckligt och jobbigt att titta på. De tar sig in och Sannas polare berättar sin högsta dröm. Alltså, min högsta dröm är att alla ska ligga och spy på toaletten på min födelsedag. Wow! Vilka livsmål de sätter upp! Alltså, vad är nästa stora dröm? Att ha bajsat på samma utedass som Ernst Kirchsteiger? Eller ha googlat alla Stefan Holms samlade spottloskor? Ja! Wow! En spindel! Wow! Jag är så rädd nu! Kolla, en hage! Såg ni inte den innan de gick precis bredvid den? Sen springer de iväg till lite dålig poprock och det är dags att sticka till skolan igen. Har du inte cyklat i vägen? Det börjar ju om 5 minuter. Skynda dig! Men jag likar att jag är en gris med ett äpple i munnen. Måste jag gå till skolan då? Hon sticker direkt till den hemliga militärbasen igen. Alltså märker ingen att hon bryter sig in varje dag? Kan du inte bara sätta dit ett lås eller någonting? Hon ställer sig och klappar hästjäveln och plötsligt kommer militären in och upptäcker henne. Vad heter du? Renata Lejonsköld. Det var ju nog inte alls ett fejkat namn, va? Telefonnummer. Så militären ville bara ha Sannas nummer så han kan bjuda ut henne på en dejt senare. Men mitt under hans flörtande så bryter sig hästen loss och pojkspolingen blir skadad. Sanna cyklar efter hästen och får tag i snöret som hänger runt. Jag vet fan inte vad det kallas för, hästsnöret får hon tag i. Och så typ åker hon efter. Släpp taget om snöret så kanske du inte dör! Men hästen drar ut henne på gatan och de blir båda påkörda. McDonalds köpte sen köttet från olycksplatsen.
Och Shadil blev ett Big Mac och Sanna hon blev 6 stycken Chicken McNugget. Slut! Push it to the limit. Walk along. Men nej! De orsakar dock en förhelsikes seriekrock där bilar flyger över varandra. Låt mig gissa. Hälften av budgeten gick till den här scenen och resten gick till halm. De har dessutom filmat alla krockarna från två olika vinklar samtidigt och visar båda efter varandra för att få ut varenda sekund användbart material de hade. Shadil och Sanna fortsätter in i skogen och Sanna trillar av sin cykel och dras efter. Men hon verkar klara sig bra. Jag tror hon var en plog i sitt förra liv. Nå, du bröt ut från en militäranläggning och orsakade 12 människors död. Nu var du busig. Valt är verkligen nödvändigt, din dumma häst. Det undrar jag också! Hon tar sen med sig hästen tillbaka till stallet. Det var som fan. Hur länge har hon varit borta egentligen? Typ 5 minuter eller något. Och ändå har den här snubben hunnit åka till sjukhus och satt på bandage och återhämta sig och kan jobba igen. Och varför är hon plötsligt välkommen till stallet när hon precis stal en av deras hästar? Fast för honom har det varit bättre om du inte hade fångat in honom. Han ska ändå slaktas. Slaktas? Ja, det är det. Hästar är till för man ska ju döda dem och äta dem. Om, nom, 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 nom. Ska du ha sig? Nej. Ja, kan ju dela på en joint. Men du, vi kan elda upp hästens svans. Jag har hört man ska bli så jävla hög på den röken, du. Okej, nej. Men han typ raggar på henne. Han är 20 och hon är 14. Så för första gången så gör hon något som faktiskt är lite vettigt. Hon springer därifrån. Sen klipper vi till skolan och det är dags att få tillbaka sina matteprov. Läraren går runt och kommenterar allas resultat. Ja Sanna, du är verkligen sämst i hela världen på detta. Du får nu ta och gå om dagis nästa år tror jag. På rasten mobbar Sannas polare henne för att hon är sämst i världen på allt. Vad är du Sanna? Så bra. Får skit. Klippningen i den här scenen är också genialisk. Nej men Sanna är trött. Vi har inte klippt om det där. Det är så i filmen på riktigt. Ska inte ni berätta vad som hände på Manges fest? Samma. Man hade visst mycket roligt ihop. Och de klipper ifrån detta precis innan det börjar hända någonting. För annars kanske storyn hade rört sig framåt. Kolla, här är en lista på de 10 snyggaste skådisarna. Låt mig gissa vem som ligger etta. Justin Timberlake! Jag gillar dig. Vill du vara ihop med mig, Martin? Jag fick den i min jacka i morse. Han ser den så ganska feminin ut. Det kan väl inte vara så att det är en av tjejerna som har skrivit det för att busa lite? Jo, exakt så är det! Dagen efter cyklar hon återigen till militärbasen. Men den här gången har de kommit på den briljanta idén och faktiskt låsa. Alltså, där är ju Nobelprismaterial right there. Sannas polare går fram för att snacka med Martin om lappen som hon hade fått. Men som jag sa innan så var lappen bara ett skämt. Jag svarar ja. Nej, se inte att vi får det. Men det var ju bara på skoj. Fan vad pinsamt! Direkt efter den scenen får vi se en bild på en plansch som är till ett skoldisco. Efter en halv sekund klipper vi till diskot. Det är ett av filmens absolut största problem. Den är alldeles för hektisk och sakta aldrig ner. Inte ens i de känslosammare scenerna där det behöver vara långsammare. Så nu får vi en obligatorisk festscen. Vad hade väl en ungdomsfilm varit utan det, ha? Fan, finns det ingen godare sprit? Sprit ska vara äckligt. Det är därför man blir full. Men skit i det, nu är det techno-rave time! Sanna spyr på folk och blir ledd hem av läraren och får utegångsförbud. Alltså jag menar, jag måste verkligen sköta skolan nästa vecka. Men bara nästa vecka, ingen mer! Hennes polare skryter stolt över telefon. Alltså jag spyr fan 5 gånger. Wow! 5 gånger? Nej, du är så tuff så det är inte sant. Nu låg jag verkligen risigt till. Berättarrösten kommer in väldigt sporadiskt och den är helt meningslös eftersom den bara upprepar det som precis hände. De trodde att tittarna skulle vara för tröga för att fatta vad som hände i bild. Sanna gör sin dagliga tur till militärbasen och ser att någon har kommit för att hämta hästarna. Hon cyklar dock vidare till skolan och får någon sorts syn, så någon synsk också eller? Under provet fortsätter Sanna få sina Vietnam-flashbacks som visar klipp som vi aldrig har sett tidigare. I en flashback ser hon att det står Rönnhälla slakteri på bilen. Så hon springer som en galning för att rädda hästen från slakt. Ska man vara lite rättvis så kan man ju tycka att det är onödigt att slakta hästar. Speciellt nu när de inte har några sjukdomar som de sprider. Alltså de kunde ju sålt dem och tjänat pengar på dem istället. Förresten, är det en diplomatisk förolämpning mot Pakistan att slakta hästarna som de gav som en gåva?
Alltså den här hästfilmen har verkligen ingen koll på den geopolitiska verkligheten. Tack vare Sannas nya telepatiska krafter och att hon tydligen kan teleportera sig så är hon nu slaktbilen hack i häl. Hon bestämmer sig för att det bästa sättet att stoppa bilen är att hajla efter den. Hon trillar av vägen och går till en telefonkiosk. Akta bara så inte Paolo Roberto kommer och sabbar dig! Stå på sabbe! Sanna får reda på var slakteriet ligger och lyfter med Babben Larsson som har ett stort träd på sin bil. Fråga mig inte. Men är det redan för sent? Det här är en av de pakistanska. Ja, ja men då tar vi dem på en gång. Wow, den här snubben skådespelar nästan sämre än lumpagrabbarna. Och han är dessutom värre dubbad än alla andra. Hästen blev död med den största jävla sprutan de kunde hitta i ett sterilt rum. Så det här verkligen ska framstå som djävulens lekplats på jorden. Sanna kommer fram och flyr med Skärdil. Och slänger en snabb titt på den andra hästen när hon håller på att springa ut. Men skiter i det. Fly, you fools! Ah, nej! Sannas polare är precis på väg att gå en runda med Lassie när... Veronica! Vad är det nu du hittar på? Har du snott den eller? Veronica, som Sannas polare tydligen heter, kommer på att hon kan flytta till torpet i skogen och bo där med hästen. Oj, vad lägligt att det bara råkade vara en hage till hästen och allt där. Stackars sina föräldrar, de måste vara skitoroliga. Ja, det hoppas jag verkligen. Jag hoppas att de gråter. Det heter Gräta. Nästa dag är det dags att gå till skolan. Du vill du vara snäll och skynda lite, jag har lite blåstånd. Ta det lugnt. Wow! Den här gangstergrabben är verkligen too polite for fight! De hittar dock inte Sanna någonstans. Plötsligt ringer det dock och de använder samma ljudeffekt som en Mulle Meck bygger bilar när mamma tar telefonen. Det är läraren som berättar att Sanna sprang iväg. Men gud, herregud, förlåt så mycket. Nej, förlåt så mycket. Men förlåt så hemskt mycket. Nu rör jag på luren, ursäkta, förlåt mig. Seriöst, varför ursäktar hon sig så här mycket? Det är liksom inte naturligt överhuvudtaget. Samtidigt så vaknar Sanna upp i sin drömvärld. Och äter lite mögliga Marie-kex till frukost. Veronica snor dock lite pannkakor från skolan och ger till Sanna. Och äckelsmudge-effekten är värre än någonsin. Måste alla bilder på stugan vara så här glänsande och äckliga och typ suddiga? Man tror nästan att man håller på att bli blind när man kollar på det. Samma kväll så hemsöks Sanna av andevärldens minst skrämmande spöke. En blandning av Slenderman och Alien, fast utan allt som gör dem lite läskiga. De byter låt varannan sekund och ofta så passar den inte överhuvudtaget. Så du menar att du bara råkade stå här med en äcklig mask och yla konstigt? Det läskiga spöket var tydligen Martin som hade listat ut var hon gömde sig någonstans och ville komma dit och busa lite. Jag kan stanna och hålla i sällskap om du vet. Ja, vi kan bli väldigt sällskapliga om du vet vad jag menar. Nästa dag ber Sanna Veronica vakta Skärdil samtidigt som hon går till militärbasen igen. Hon snackar med sin lumparpolare som tydligen heter Oscar och ber om att få en sadel. Han går med på det, men bara på ett villkor. Ja, men då får du följa med mig upp i höloftet sen också. Samtidigt som Sanna säljer sin kropp för sadlar anmäler hennes mamma henne som försvunnen hos polisen. Vi har fått en väldigt värdefull häst stulen och jag skulle vilja göra en anmälan, men du kan inte vänta. Nu är Sanna verkligen i trubbel. Ekstrand, har du sett min cykel? Och nu snor hon cyklar också! Var ska den här gangsta-livsstilen sluta? Veronica har tydligen lämnat Shardil och låtit honom fly iväg. Men Sanna hittar Shardil badande i sand, typ. Nu kan jag ju ingenting om hästar. Men man kan ju undra, varför gör hästen så här? Är det typ är det någon så här helande kraft i sanden eller någonting? Ja, jag vet ju ingenting om detta. Så därför tog jag kontakt med en hästexpert. Och han ser väl så jävligt bra ut, jag läste det. Och det stod så här typ att han har varit med i landstidelaget för hästälskare. Nu vet jag inte riktigt vad det betyder, men det är säkert något jättebra. Så varför gör nu Shardil så här? Tjenare! Det är jag som är Janne Götesson och jag är hästexpert. Och jag vet varför hästhelveten är väl rullar sig i sand. För att de blir smutsig och liknar en prickig korv.
Eller som jag kallar det, prickig häst! Nu vet vi. Nu kan vi sova lugnt i natt. Efter att Shardil har varit försvunnen i en totalt meningslös scen som aldrig nämns eller får några konsekvenser senare, försöker Sanna rida på Shardil. Avskeda ljudteamet! Ja, det var en jävla soppa ni har ställt till, men det blir väl så när militärer sitter för mycket på kontor. Säger snubben som låter en liten unge ta sig in på hans hemliga bas typ 15 gånger. Officeraren får Sannas nummer och åker iväg i sin Volvo-limo. Sen är det partytime igen, tydligen. Det intresseras inte alls och vi bara klipper till det direkt. Om du har lust så skulle vi kunna gå och dansa. Ja, har ingen självrespekt. Du flötar med en glasögontamp. Till skillnad från dig så har hon ju respekt för andra människor också. Snap! På festen får den här tjejen som jag inte kommer ihåg vad heter men som gillar Martin reda på vad Sanna gömmer sig. Men att hon får reda på det leder ingen vart överhuvudtaget. Det är en helt onödig scen. Tydligen så har Sanna och Martin börjat gilla varandra väldigt mycket. Gud vad gott det var. Och gud vad trött jag blev. Jag tror jag måste sova. Hej då. Alltså alla konversationer i den här filmen låter helt onaturliga. Alltså tänk om folk hade pratat så här i verkligheten. Det låter sjukt dumt. Ja, det var ju länge sedan. Ja, min favoritfärg är brun faktiskt. Ja, det är kul för barnen och så. Ja, men du, jag har fått en ny cykel. Det var ju fint väder idag. Ja, ska vi ta och fika lite? Ja, nu överdriver du lite va? Godnatt. Jag har matteböckerna med mig. Martin har en liten mattelektion och detta får Sanna till att vilja kyssas framför en brasa. Där ser ni grabbar, bröderna gillar mattekunskaper. Bara ta fram er 10i83 miniräknare och kör. Det är svårt att bry sig mindre om vad som händer med de här karaktärerna. Alltså kan inte bara militärerna komma och skjuta ner allihopa så att filmen är slut snart. Nästa dag kommer grannen från Bäck, eller jag menar militären Oscar, med en sadel och spontant lyfter upp henne och försöker dränka henne. Samtidigt kommer Martin dit. Jag är inte välkommen. Sannas föräldrar sitter och grätar när de inser att deras kära dotter har försvunnit. Men vem bryr sig? Nästa dag rider Sanna på Shardil och får besök av Veronica. De blir ovänner helt plötsligt utan någon motivation överhuvudtaget. Vad har du gjort med håret? Jag har stoppat huvudet i en stickkontakt. Du driver för lite. Nej, du är någon jävla hästexpert. Jag ska faktiskt börja tävla med Joker. Du kan ta din fula cykel och dra. Veronica cyklar argt iväg till musik som inte alls passar. Efter den där scenen får vi ett hästmontage till. Det här montaget ska få alla hästtjejer till att få någon sorts hästgasen. Men det funkar inte på mig. Nu när Veronica är arg så golar hon till snuten om vad Sanna är. Nu kan väl äntligen filmen sluta i en blodig uppgörelse där både hästen och Sanna blir dödade och alla skrattar åt dem. Även föräldrarna som egentligen var rymdvarelser som hade kommit till jorden för att lära sig hur människor kommunicerar. Det är inte bara polisen som är ute efter Sanna nu. Även militärerna skickar sina trupper. Helikoptrar och prickskyttar. Ja, de ska skjuta den så fort de ser den. Ja, döda, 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 panga det jävla hästaskrället. Efter en massa skit som är onödigt och tråkigt så börjar filmen stora jaktscen. Sanna rider på Shardil och blir jagad av alla. Polisen, militären, sina föräldrar. Sanna! Martin, Veronica, Benke, Sonic, Shaquille O'Neal, James Brown, Bobby Brown, Danny Glover, Mel Gibson och alla medlemmarna i Backstreet Boys. Hela världen jagar Sanna. Kör inte för nära hästen. Hon kan ju bli skrämd och så kan tjejen ramla av. Vad fan säger du? Kör över dem för fan! Vad går du upprepa? Kom! Ni ska inte skjuta den. Det sitter en tjej på ryggen. Det är just därför de ska skjuta den. Avskeda den här polisen för fan! Armén lyssnar inte på polisen. Så han drar till med den bästa förolämpningen han kan komma på. Era jävla zombies. Ni ska inte skjuta den. Shardil blir jagad ner i ett grustag och lägger sig på marken. Militärerna skjuter hästen och Sanna och alla andra lever lyckliga i alla sina dagar. Slut! Tyvärr så kommer det journalister till platsen precis innan de ska skjuta. Kan inte du ställa dig närmare snubben med pistolen så att Bengen kan få en skjuts bild? Jag tror att det har skett ett beklagligt misstag här. Det här är din häst, eller hur?
Nej, nej, nej! Min belöning som jag suttit och väntat på genom hela filmen var för att se den här jävla hästskrällejäveln dö. Men inte ens det kan de göra. De verkligen krossar mina drömmar genom en äcklig, dålig och klisché-twist. Efter detta får vi se Sanna reda runt på sin äckliga hästapolle och vi får bilder på hästar i ytterligare 3 timmar. Sen är filmhelvetet äntligen slut. Så, det där var Kärdil. Det här är helt ärligt en av de sämsta filmer jag någonsin har sett. Jag hatar den verkligen. Klippningen är extremt hastig och hackig och dialogerna känns onaturliga rakt igenom. Musiken är oftast helt out of place och det klipps mellan olika låtar varannan sekund, vilket är sjukt jobbigt att lyssna på. Ljusnättningen är värdelös och i de mörkare scenerna kan man knappt se någonting alls. Alla nattscenerna har också det typiska blå ljuset som många filmer från 90-talet lider av. Handlingen är så jävla överdramatisk att man inte bryr sig om den och karaktärerna är inget annat än stereotyper. Bikaraktärerna är ännu värre, särskilt militärerna. Jag skulle nästan säga att de inte är militärer utan karikatyrer av militärer, men det hade varit en förolämpning mot karikatyrer. Filmen är ju inte riktad till mig, men även målgruppen, hästgalna tjejer, förtjänar en bättre film än det här. Detta är en film som ingen ska behöva se. Undvik den till varje pris. Babben Larsson är ju dock med i 2 minuter, så filmen får 10 av 10. Liten annan kuriosa grej, det är att det var 2 regissörer till Kärdil och den ena regissören har regisserat Nattbuss 807. Natt, natt, natt! Foreshadowing. Foreshadowing.